Bara kärrans ledare kan uppföra sig. Nu har jag ju två stycken som är lite stökiga. Tycker om det ändå. Akta så att du filmar dig så han ser vem du är. Han kommer ju undra det nu. Än så hör han på rösten. Hämtar du inte Hagge? Jo, när han skulle ta arenan och kolla lite. Ja, hämtar han där. Kanske. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte. Thank you.
Yeah.
Ni som ska spela i Skövde.
här. Det var Vilma. Ja, jag sitter här också. Du var inte röd. Det var där. Jag missade dig. Du får sluta på din jacka. Melina, Laila. Ja, vi åker med en gång. Vad ska vi göra? Vi ska åka. Jag ser att det är en jacka häng på det här. Men jag har högtalare. Det var jävla att hoppa. Hej. Mobil, eller hur? Ja, nu är det. Det är en burja. Vi går ut och samlar alla där ute, tänker jag. Så får alla samla. Vad till det? Behöver vi jätte? Ha? Behöver vi jätte? Thank you.
Thank you.
Ska
var ju den andra hallen. Hej, Are they like